söndagen med överskriften Kärlekens väg. Och det sätter sin prägel också på den här bönestunden. Vi ska som vanligt sjunga ur vår röda sångbok. Vi ska börja med sången 106. Ande god, kom till oss in. Tänd i oss alla kärlekens låga. Thank you.
Läsning ur första Korintierbrevet. Om jag talar både människors och änglars språk, men saknar kärlek, är jag bara ekande brons, en skrällande symbol. Och om jag har profetisk gåva och känner alla hemligheterna och har hela kunskapen, och om jag har all tro så att jag kan flytta berg, men saknar kärlek, är jag ingenting. Och om jag delar ut allt jag äger, och om jag låter bränna mig på bål, men saknar kärlek, har jag ingenting vunnit. Kärleken är tålmodig och god. Kärleken är inte stridslysten, inte skrytsam och inte uppblåst. Den är inte utmanande, inte självisk. Den brusar inte upp, den vet ingen något ont. Den finner inte glädje i orätten, men gläds med sanningen. Allt bär den, allt tror den, allt hoppas den, allt uthärdar den. Så lyder Herrens ord. Ska vi sjunga sången 104, där var aktivitet, kärlek och bärare också Gud. Och efter det blir det stilla i tystnad i korset. Thank you.
välsigna oss och bevara oss för allt ont och för oss till det eviga livet. Amen. Så ska vi sjunga sången nummer 100. Kristus är liv och ande. Kärleken finns hos honom. Han fyller våra thank you.